Nu kommer vi till ekvationssystem med 3 obekanta. Innan har vi bara jobbat med system med 2 obekanta. För att lösa ekvationssystem entydigt med 3 obekanta så krävs 3 ekvationer. Vi måste ha information för 3 olika ekvationer för att få en entydig lösning. Om vi har färre ekvationer än antal obekanta, säg att vi har 2 ekvationer och 3 obekanta variabler, då kommer vi ha oändligt många lösningar. Om vi har 3 obekanta men bara 2 ekvationer oändligt många lösningar. Vi börjar med ett exempel. Vi har x plus y plus z är lika med 67. X plus 2y minus z är lika med 37. Och 2z är lika med 26. Från den här direkt kan vi se att z är lika med 13. Den informationen kan vi sätta in i ekvation 1 och ekvation 2. Ersätter vi z med 13 alltså. X plus y plus 13 är lika med 67. X plus 2y plus 13 är lika med 37. Från den första här kan vi se att x är lika med 67 minus 13 minus y som är 54 minus y. Det kan vi använda i ekvation 2. Och det steget vi gör nu, vi ersätter x till ekvation 2 med det här uttrycket. 54 minus y plus 2y plus 13 är lika med 37. 54 plus 13, det blir 67 minus y plus 2y plus y är lika med 37. Y är lika med 37 minus 67. Y är lika med minus 30. Vi har vårt z har vi löst ut. Y har vi fått nu och bara x kvar. X är lika med 54 minus y innebär att x är lika med 54 minus 30 som är 84. Så var en lösning. X är lika med 84, y är lika med minus 30, z är lika med 13. Kommer vi till exempel 2. Vi har 2x plus 3y minus z är lika med 7. X plus y plus z är lika med 8. X plus y minus z är lika med 0. Och tanken är nu att vi kan lösa ut en variabel från ekvation 3 här och sätta in den i ekvation 1 och ekvation 2. Så löser ut z är lika med x plus y. Och den här kan vi sätta in
Det uttrycket kan vi sätta in i ekvation 2 och ekvation 1. X plus 3y minus uttrycket för z är lika med 7. X plus y plus uttrycket för z igen lika med 8. Kan förenkla ekvationen med ett steg. 2x minus x blir x. 3y minus y plus 2y är lika med 7. X plus x, 2x plus y plus y, 2y är lika med 8. Här kan vi se om man kan lösa ut ett x från ekvation 1. Eller så kan man lösa ut 2y, se vad det finns i båda. Kan vi lösa ut vad 2y är. Väljer jag att göra det. 2y är lika med 8 minus 2x. Och det här sätter jag in i ekvation 1. X plus 2y som är lika med 8 minus 2x är lika med 7. X minus 2x minus x plus 8 är lika med 7. Minus x är lika med 7 minus 8 som är minus 1. Minus x är lika med minus 1. Då måste x vara 1. Kan vi använda vårt uttryck för y här? Två y är lika med 8 minus 2x. 8 minus 2x. X är lika med 1 vet vi nu. 2y är lika med 8 minus 2 gånger 1 som är 6. Y är lika med 6 till 2 som är 3. Så nu vet vi vad x är och vi känner till vad y är. Vi hade vårt uttryck för z. Z är x plus y, vet vi sedan innan. Z är lika med x plus y, alltså 1 plus 3 som är 4. Så vår lösning, x är lika med 1, y är lika med 3, z är lika med 4. Så metoden man använder för att sammanfatta kan uttrycka, från en ekvation så kan vi uttrycka en z-variabel här i uttryckt x plus y. Sätts vi in det i de två andra ekvationerna så har vi reducerat systemet till två ekvationer med två variabler i. Och det kan vi lösa som vi gjort innan. Och jag har valt att använda substitutionsmetoden. 2y såg vi var 8 minus 2x. Och då kan vi använda det i ekvation 1. X blev 1. Och vi har fått en lösning, kan vi använda den för att lösa ut y och sen till slut z.